till en ny vlogg. Jag, Malin och hela gänget ska ut till Whit Sundays idag. Och jag är så taggad på att filma den här vloggen, för det här har typ varit det som jag sett mest fram emot hela resan. Egentligen skulle jag och Malin, alltså vi har så mycket kaos med det här. Vi skulle egentligen åkt ut på en två dagars tur med en övernattning på en segelbåt. Men det blev inställt för att båten var trasig, någonting var fel. Så vi var tvungna att boka en ny resa, och, eller en ny utflykt, men det fanns ingen övernattning. Så det blev en dagstur. Och idag ska vi då ut på den här dagsturen. Men det ska bli kul ändå. Vi ska snorkla, vi ska sola och bada. Vi ska till den här Whitehaven Beach, jag kan typ in en liten bild. Och jag är så jävla taggad! Är du taggad, Malin? Ja! Alltså det ska bli fett kul. Så jäkla kul. Ja. Nu kör vi. Whit Sundays. Malin? Hur känns det att vara huvudrollen i Studentemmas vlogg? Det känns bra. Ja, det känns bra. Taggad Malin? Ja. Taggad att säga? Taggad Mikael? Taggad. Tropisk lunch. Oj, vad trevligt ska man. Nu så är vi framme vid Whitehaven Beach. Vi har precis käkat världens godaste lunch. Och det är verkligen sjukt fint här. Vi ska filma så gott det går, men det blir aldrig lika fint på kamera som i verkligheten. Alltså det här är ju bland det sjuka som man sett, Malin, eller? Det är så fint verkligen. Volta.
En liten lemon shark. Vi simmar ju runt här. Här har vi hittat paradiset. Fy, vad vackert. Och så ska vi gå och kolla på Utsandes från ett så här utkiks, på en utkiksplats. Det är väldigt varmt. Det är 32 grader idag. Det ska bli kul att se Utsandes från lite högre perspektiv. Magnetic Island. Så jävla taggad. Vi ska göra Barbie-bil. Fast den är rosa, så om annat blir jag jätteläskig. Men vi måste få en rosa bil. Ja. Det är väldigt viktigt. Ja, vi vet inte riktigt vad man gör på Magnetic Island. Jo, men man åker Barbie-bil på stranden här. Ja, det är typ det vi vet. Ganska liten ö. Så ska vi träffa våra kompisar från Wollongong. Ja! Alltså så taggad. Men just nu är vi ju Townsville, så vi ska ta den där färjan över. Ja. Det är 100 grader ute som vanligt. Ja, men det känns kokar från 50. Eller är blod som vatten kokar i 100 grader. Vi bubblar inombords. Ja, men nu ska vi på färjan. Nu ska vi. Då är det något intressant. Ja, massor. Så har vi fått våran Barbie-bil. Det blev tyvärr ingen rosa, men vi fick en turkos. Det funkar också. Ja. Vi är nöjda. Det är manuell bil. Jag är lite rädd över att köra manuell faktiskt. Det känns så där. Vad det så? Gas, gas. Så har vi fått våran Barbie. Ser alltså Barbie-bilen ut. Alltså den är så söt och den är manuell, så det var lite läskigt att köra den. Nu ska vi kolla på koalor. Ja, bubbel 10:30 så här på 90 veckan. Det känns bra. Det känns väldigt bra. Skål! Vi har druckit lite bubbel och mött upp Jakob i gänget, så vi pluggade med i Wollongong. Och nu så ska vi till stranden, sola, bada. Lucia ska köra. Gänget, upp med händerna! Let's go party.
50. Nej. Every day. Skräll. Viktigt. Det är viktigt. Ja. Fint. Ska jag visa? Där har vi Fort Boyard. Uh-huh. Där sitter de, så går man, får man en gåta. Uh-huh. Men gud vad du har lärt dig saker. Så vad är det som går och går? Man kommer ingenstans. Klockan. Det var då alltså en sån här Barbie-bil som vi ville ha egentligen. En så jäkla goals. Men vi fick en vitblå istället, men det ska man inte vara för deppig över. Livet går vidare. Nu har vi precis lämnat tillbaka våran Barbie-bil och jag och Malin sitter där och väntar på att Sindra ska komma och plocka upp oss. För vi ska nämligen stanna här ett tag, vi ska stanna här i natt. För Jakob och de är här och de ska bo på hostel här, så vi ska dricka lite nu med dem. Så får vi se, antingen tar vi en färja hem vid 12 ikväll eller så tar vi en färja hem vid 6 på morgonen. Det beror på hur kul vi har. Men vi har köpt en massa bubbel och en massa vin, så får vi se vart kvällen leder oss helt enkelt. Vår alkoholpatrullen, vi har köpt bubbel, is, glas och här har vi gänget. Till stranden och kröka. Taggad? Känns bra. Det känns bra. Klart att vi bär på det här tillsammans liksom. Känns bra. Vi är i Cairns, jag har precis badat, vi är bakis allihopa. Det blev ganska sent för oss på Magnetic Island. Vi tog en färja hem vid typ 10 på morgonen, dagen efter tror jag. Men vi hade så jävla kul. Nej, jag hade faktiskt inte så kul. Jag blev skitfull. Men det var en väldigt rolig kväll tills jag blev skitfull. Men nu är vi i Cairns i alla fall. Jag och Malin ska vara här i 2 dagar till. Sen så åker vi till New Zealand. Ja, jag ska bara avsluta den här vloggen och sen så blir det vloggar från Nya Zeeland. Om jag inte gör någon vlogg här kanske. Vi får se. Men tack för att ni tittade på den här vloggen. Puss och kram. Skål.